Hallå, det här var Micke Persbrandt. Om du vill se något jävligt roligt så ska du gå in på Splay Gaming och kolla på Garry's Mod. Och då kan ni få se det här. Batman. Och det här. Det är vilken post! Oh, jävlar! Fabulous! Och till och med det här. Fast and Furious! Så gå till Splay Gaming nu, din jävla kontorsåtta.